Nej, undrar hur ni fattar hur glad jag är. Ursäkta priset. Men, fattar ni? Miss Lizzie Bell, alltså slash Lisa Jonsson, hon håller just mitt brev. Och hon läste det först i hennes video nu, i postvideon nummer 19. Men, jag hör... Ja, det var väldigt spännande för att kolla om det kom fram. Och det gjorde det på en dag. Jag skickade igår. Nej, eller... Ja. I torsdags skickade jag det och det kom fram igår till henne. Fattar ni hur glad jag är? Jag kommer... Alltså, pröva skicka saker. Hon blev hur glad som helst. Hon tackade mig för det. Och jag bara, shit. Det var hur roligt som helst att skicka en sak till henne. Och hon var hur lycklig som helst. Och hon tyckte att den saken jag skickade var fin. Alltså, fint och, ja. Ja. Det var jätteroligt att skicka någonting till henne för första gången. Att pröva. Ja. Men, det var inte det jag tänkte prata om. Det var att jag har precis kommit hem från stan. Och jag... jag har en känning på mig. Som är så här, spets här bak, jag kan visa. Spets där. Det är så här är volangen. Jag kan visa. Var min hund efter på sig? Tacka på dig. Tacka på dig. Här var den. Men jag kan ändå visa. Den är så här. Så. Och jo, den är tajt. Typ sådär. Så är så här nere. Ja, jag är utan byxor. Men det var varmt ute. Så är det volanger typ hela vägen. Så det här också. Sista. Så det är spets typ hela. Och den älskar jag för den är hur fin som helst. Och ja. Den är jättefin. Men jag köpte faktiskt saker inne i stan när jag var där. För jag fick... Ja... 100... Vad fick jag? Ja, någonting var det. Men jag var inne på två ställen. Jag tog inte andra påsen. Orkade, för det var så liten sak. Sense var jag in på. Och där köpte jag faktiskt en sak. Och det var jättemycket där. Alltså inte jättemånga saker där. Som jag fastnade för. För jag har varit in där och köpt massa saker. Men det har kommit nya saker dit. Vissa då säger att ja, det finns inte här och sånt där. Men vet ni vad det har kommit till? Sense, Victor's Secret, och jag kan inte motstå den här. Den är hur fin som helst, och det är Victor's Secret, för det står till och med Victor's Secret där. Ja, där. Och det här är Mango Chasen. Och jag har den här haft. Åh, den luktar så. Himla gott. Okej, smaka inte på dem. Vad ni gör. Man ska aldrig smaka på dem. Men ja. Jag har en matta här som letar mig. Okej. Det här är mango, nektar och hibiskus. Den är... Alltså... Jag tycker inte om vanilj så mycket. För... Alltså, Victor's Secret vanilj. Den luktar för mycket vanilj, tycker jag. Och det tycker inte jag. Men sen så var jag inne på glitter. Och jag fick en tidning därifrån. Och det står glitter där nere. Och det finns det lite så här hårtips om. Det är 16 snabba och enkla frisyrer. Ditt hår... Stylar håret som ett proffs. Och ja, jag fick till och med pröva. De prövade faktiskt mig. Vissa så här,
jag var där en timme eller två timmar typ. Och jag var där och typ stylade håret. Och jag köpte en sak därifrån. Och alltså de berättade så här att jag har ju väldigt blonda toppar. Om man inte vill ha det, ta en röd toning i håret och sen låt det vara i 5 till 10 minuter. Och då så sköljer ni ut det, sen så ger ni i eran färg ni vill ha om ni är blond. För i blond så finns det gröna nyanser och det röda tar bort, alltså typ sköljer bort det gröna. Och det ska jag pröva. Jag får pröva det helt enkelt. Och mitt hår är väldigt fettigt. Men jag köpte en sån här, en munk. Och det här är den minsta, tror jag. Jag tror det var i alla fall. Men det är en brun munk. Den är mer guldbrun. Men den ser ut mörkare i kameran. Där ser den ut. Och den är väldigt munkform. Munk. Och sen så köpte jag mer saker. Jag köpte till mig ett iPhone-skal, silikonskal. Till en svart iPhone med svart silikonskal. Och det tyckte min lillebror hittade till mig. Och det var ju nice. Jag har så många skal. Men jag har kvittorna faktiskt också kvar. Det brukar inte jag ha. Men den här gången har jag det. Och jag har 1 krona kvar. Sen allt jag handlade för. Okej. Den här mango Depression. Nej, jag vet inte. Men den kostar 139. Och det här är 250 milliliter. Jag vet inte om det här är den stora eller den lilla. Jag vet inte. Skriv här i kommentarerna om det är den minsta eller den största. Jag vet inte. Men skriv här nere så får jag se. Eller får jag veta helt enkelt. Okej. Den här munken. Den kostade 30 kronor. Ja, jag vet det mycket. Men ja. Det var i alla fall värt det. För jag har alltid velat ha sånt här. Jag är väldigt spänd för att pröva den här. Så de två sakerna köpte jag. Just den här. Varför valde jag inte de andra? Det var därför att jag inte hade råd. Jag köpte bara en, för den här luktade godast. Alltså, Love Spell tycker jag också om. Men Endless Love tycker jag också om. Men den där, men vad ni är, jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad den heter, men den är inte min smak. Men den här, den luktar mango, hibiscus. Den luktar som det står faktiskt. Ja, det är faktiskt den första Victor's Secret jag har. Jag älskar. Och den här kommer jag typ använda upp. Jag sprutar på mig väldigt mycket för att den tar slut på 5 minuter. Så jag fick med mig igen. Men den luktar jättegott och den är väldigt fin. Fast jag gillar inte rosa. Men den här var faktiskt väldigt fin ändå. Jag gillar inte rosa, jag gillar mer blå. Men den här var faktiskt väldigt fin. Kolla. Den var hur fin som helst, den här rosa. Men jag älskar den här. Och jag fick pengarna av min pappa idag. För att jag hade jobbat i en vecka. Och det är därför jag inte lagt ut någon video. Men idag gjorde jag det. Och kolla gärna Miss Lisabelles, alltså kanal. Så får ni se att jag skickade ett brev. Och ja, det var hur kul som helst.
pröva själv. Alltså, jag kommer skicka hur många brev som helst. Kommer jag göra. Så hon blir ännu gladare. Så, då kommer jag skicka hur många saker som helst. Då kommer jag säga vart jag bor. Och en bild kommer jag skicka på mig. Så får ni se att det är jag som skickar till henne. Och ja, jag är sjukt glad att det kom fram. Alltså, fattar ni? När jag såg videon idag, för jag kollade på mobilen. Jag sökte Miss Lisabell och sen kollade jag på hennes kanal och så såg jag bara postvideo 19. Och då track jag på den och då såg jag min, alltså först i videon så såg jag, alltså mitt paket, alltså mitt brev. Jag är så himla glad för det. Tack gode gud att hon finns. Hon är hur bra som helst. Hon är jätteduktig. Jag önskar att jag var som hon. Faktiskt. Ja, men jag ska inte typ babbla här något mer eftersom att jag ska typ ta någonting att äta. För jag har inte ätit någonting så. Ja, men det var bara det jag ville säga. Så ja, vi hörs. Ha det gött.